tar en laddpatron, stoppar in den. Trycker på den här. Nu är den redo. Den här ska man hämta plocka in tidigare. Och sen... Bra jobbat! Ja. Vilken jävla teknik! Ja. Akta höger, det finns röda på höger också. Fisset, har du någon höger? Jag har folk där. De är lite längre bort men de kommer snart. Där. Ser du dem inte, Lud? Var? Backa. Vi har ingen skydd här. Över. Våra lila är borta. Där va? Här rakt fram, om du reser. Du håller oss lågt. Fan, var är han där? Ja, de... Men bakom stenen. Bakom stenen. Bakom bomen. Ja. Ska vi smyga fram eller? Ja, fortsätt. Tramp honom. Men det är folk där också. Va? Det är så still. Vi är bakom bommen på stenen. Ja. Jag når inte dit. Där är vi röd också. Ja. Jag vet. De sa inget om Semion. Vägen. Ska vi meddela dem att de, eller de kanske vet det? Ja, de vet det. Vi har skjutit ut en där i alla fall. Va? Vi har skjutit ut en där borta i alla fall. Ja. Ska vi ta oss framåt lite? Och skanna av där så vi kan titta, ta över vägen. Ta oss över så, ja. Ja, exakt. Om vi kan komma fram dit först. Jag måste nog byta magma. Vadå? Ja. Oh, fuck. 1, 2, 3, kör! Han gömmer sig bakom sten. Ja. Hans range. Är du beredd? Ja, vänta. Hoppas det blåser till det. Ja, där. Han rör sig in i skogen. Helvete, ska vi jaga honom? Dit fram, jag tycker fan. Han går på vänster sidan. Ja. Där. Vad? Ja, vi behöver egentligen bara hålla där. Vi fortsätter att jobba från den kanten där, från flanka.
Men huvudobjektivet nu är att ta sig in mot betongen. Så vi vill komma in därifrån egentligen, men vi behöver ta den sidan för att kunna flanka långdistansvapen. Ja, huvudmålen på sidokanten, där får en flankvinkel i huvudstyrkan. Vi har folk där uppe som är våra. Jag ska försöka falla ner till de husen där då. Eller? What the fuck? Oh, jävlar, där kom det. Kom du skott här? Ja. Ja, ah, där står det. Kom inte ihåg vad han stod. Där va? Han måste vara träffad. Nej. Den med nog. Kolla vänster. Minns att här står ju massa jävla folk. Jag vet, men jag når inte. Är de gula där eller? Gula. Vi ser väl några. Gula. Ja, de har massa gula där. Det vore grymt om men du kan alltså, nå kom igen. Om du når någon där, då är det ju underbart. De där, kan du nå dem? Han når. Ja. Men inte jag. Alltså, där borta når vi inte va? Nej. Kom, Ludvig, tryck fram lite här nu på vänster sida som jag gjorde. Fort. Ludvig, hör du mig? Ludde! Kom! Okej. Ändå om jag når honom. Ja, jag träffar honom nära alltså. Ja, där står ju folk. Shit, jag laddar dem. Va? Laddar dem. Okej. Back up. Shit, bolt catch. Jag vek på att jag inte når dit. Nu har han träffat. Ska vi trycka upp eller? Lilla huset som framför stora. Det lär vara svårt, men... Eller bara rakt fram. Vi kör bara rakt på. Ja, ska vi köra? Ja. Akta vinkeln till höger. Träff! Nej, det... Åh... Han är till... Jävlar, var det vår? Ja, det är fel med det. Sprängdes den? Ja, det var packad där. Jävlar vad den brinner. Vad jävlar den brinner. Måste ha blivit något fel på den. Nå du. Nu ska jag inte skjuta på sig. Nej. Undra fan når. Där. Det var någon en gillig sniper, August, långt fort. August, vill du smyga ut långt på höger? Gör det. Alltså det är helt, det går inte att ta sig alltså. Är de långt? High low, kom igen. Det är Axel med dig! Ta fram honom, vi behöver medic! Det händer skit.
Hörnet här, närmaste hörnet, höger. Långt eller? Nej, precis här. Han är träffat. Det var bra. En till, en till, en till. Är det på andra sidan? Han är träffat, två nere. Det är precis här. Nej, kommer! Ja, bra, bra, bra. Och så stoppar den sidan. Eller han är väl röd som är på höger sidan om lilla. Ja, han är röd. Vi kan ta varsitt håll, då har de inte en chans. Ja, vi tar varsitt håll, vi delar oss lika ungefär. Du fokuserar på väskan. Ja. Är alla med på det? Yes. Vi kan inte bara stå här alltså. Nej, det hjälper inte. Vi delar oss lika, ta två olika håll. De hinner inte skjuta ut oss alla. Nej. Var är planen? Ta väskan. En tar väskan. Jag tar väskan. Var ligger väskan? Runt hörnet. Ska vi använda smått? Ja, du har en smått till. Ja, det är bara... Nej, jag har ingen smått. Här. Är du på mig eller? Ja, absolut. Ja, det var sen. Ja, där rör sig. Ja. Han siktar hit. Jag tror inte det skjuter. Han reagerar inte. Jävlar, det var snipen. Ja, han ligger där. Det var Gillian. Ja, Gillian ligger där. Ska vi... Ja, men nej, vänster. Han sitter i gran. Ja, men det är en jävel som ligger där också. Ja, jag ser. Men han mår inte. Jo, han mår. Ja. Ja. Jaha, vad fan, men... Ta runda, långa vägen runt. Fortsätt. Hänger du på, eller? Runda. Den kommer! Tror du det här funkar? Team! Okej. Okay. Awesome. Ja, lila. Bra. Ja, men vad fan? Åh, shit. Tänk hur det var nära. Nej, han. Ut i bältet där borta. Ja, båda hållen. Långt ut där så kommer det kulmumman. Det är någon snipe som sitter skitlångt ut. Ja, nu har det inte. Jag försöker. Jäklar. Fan! Jag trodde jag skulle hända. Inte snett. Not today.